Hej, jag heter Pierre. Vadå Pierre? Jag fastnade i solariet igår i en timme. Så jag är nya soldoktorn. Nej, jag såg vad jag har ont gör. Nej, du blöder mannen. Det här är någonting. Nej. Jävlar. Ja. Gör du inte här? Snälla slå mig. Alltså, nej, jag ser. Ska jag ta en bild? Igår. Idag har sol och solar. Kan man säga jag solade lika länge som dig. Okej, gick in i solarmet. Det var inga, fläktarna var sönder och så den bara osade. Den måste ha varit trasig. Så jag klädde ut därifrån. Jag kände mig så fucking friterad. Och jag bara, jag skulle aldrig solat. Vad håller jag på med? Alltså jag vaknade flera gånger, det bara stack i hela kroppen. Och du vet, nu, alltså mannen, jag mår så fucking dåligt alltså. Det är så ont. Det är helt jävla, här mår du bra. Fredde! Mannen, det där var inte... Jag såg bara på bröstet. Någon slog mig här. Welcome back to a new video. Today is summertime! It's time for fucking summer. Grejen är så här, kamerafokuset kanske är på de här. Men den riktiga huvudpersonen i fucking Sverige. Kom ihåg namnet, Fredrik Rinaldo. Kom ihåg också, ingen kommer att glömma. Anton! Och det är jag. Inga jävla lallare. Skit på dig. Tjena kamens! Tjena! Anton! Ja, nu står jag här med Jennifer. Vi har sett att du gillar lustgas. Ja, absolut. När var senaste gången du tog en ballong? En minut sen typ. Okej, när var gången efter det? En minut sen. Okej. Hur många ballonger tar det per dag om du skulle uppskatta liksom ett rimligt? Typ 10 tuber. 10 tuber per dag? Ja. Hur många är i en tub? 90 ballonger. Oj, så du tar alltså 900 ballonger per dag då? Ja. Hur länge har det här pågått? Ja, länge. Skulle du klassa dig själv som en missbrukare? Nej, skulle jag inte göra. Livsnyttjare. Ja, just det. Men 90 eller 900 ballonger per dag känns ju lite mycket, känns det. Nej, men det är det faktiskt inte. Men när började det här missbruket då? Länge sedan. Okej, vi kör lite snabb frågestund här. Hur många kontinenter har vi i världen? Ingen aning. Om vi nämner en kontinent. Borde jag veta det? Ligger Skåne i Malmö eller fast Malmö vänta, i Skåne? Nu hittar ni bara en där. Ligger Malmö i Skåne eller Skåne i Malmö? Då ligger det samma. Ja men okej. Okay. Det är sant också. Men okej, okay, ja men okej. Okej, okay, vi tar en till fråga. Ligger Skåne i Malmö eller Malmö? Vi tar en till fråga. Okej, okay, vad heter Obama i efternamn? Obama. Det är bra, vi får tacka för en trevlig intervju. Tack. Vi träffade han vid kyrkan för två dagar sedan. Och du kryddar på spårvagnen här. Okej. Anton, vart har vi? Jävla massa ballonger alltså. Vi har varit hemma hos Dats nu. Jag brukar lite alkoholdrycker. Nu kommer en spårvagn här på det för fan. Och nu ska vi dra in på vårt hotell här. Fortsätta lite här. Så ska vi dra in på Summerburst. Och kolla vad som händer där helt enkelt. Så vi ska. Jag vet inte hur jag fick den här i min hand. Men den är här. Det är min. Jag har det är din. Jag dricker lite på den. Är det okej eller? Fastkål. En god gubbe är du. God gubbe. En god gubbe. Sampe. Ja. Tjena. Helvete. Tjena. Okej, nu vill jag veta. Är den bättre vad du har förväntat dig? Ja, oh. Du får känna. Ja, oh, nej, definitivt. Ja, det är bra. 10/10. Det är bra. Det är bra. Det är bra. Så det är ingen clickbait. Nej, inga clickbait. Ingen bara clickbait. Äkta vara. Äkta vara. 100%. Ja, det är bra. Det gillar jag höra. Vi ses ikväll. Det gör vi. Hej på dig. Hej på dig. Du, vi har lite glas här. Oj. Och fy fan, är den så gul?
Kolla golvet. Vänta, det är fest här inne. Jag tror det var här. Det är ett random room. Det blir en livrädd här. Hejsan! Hej, det är du! Tjena kingen! Välkommen till samma rum. Det är Anton Fällvete! Tjena hörni! Välkommen! Hej! Tjena! Martin Larsson, tjenare! Tjena Martin Larsson! Tjenare! Vad fan gör ni här? Fan, vi tänkte rulla runt på samma börs lite. Ni tuggar på här. Ja. Här är vårt rum på riktigt, kolla. Det var inte alls. Det här är... Tjena! Tjena! Här var det tråkigt. Fan, alltså, det är fest inne i rummet. Brudar allting! Jag var en brud, hon var sugen på mig! Anton kissade precis i duschen. Jag ska också göra det. Ja. Då gör jag med också det. Nej, nej, yes, gör det. Det var jag som slog honom på bollarna. Men det finns en bra anledning. Var det du? Får jag intervjua? Det där är piss. Anton, han var så nödig. Så han gjorde sig en behov i vårt fönster. Slå mig aldrig på punkkulan igen. Mannen, pissa aldrig i mitt fönster igen. Just nu är vi på väg till Håkan Hellströms lägenhet och hålla en intervju med han. Det ska bli jävligt kul. Jag hade träffat Håkan. Har han gjort det nu? Har han gjort våldtäkt? Nej, men så blir det jävligt kul alltså. Det är många goa gubbar här, goa har det här. Hej. Han är inte så jävla god, men de andra är jävligt goa alltså. Det smakar lite bäst. Ja, han smakar lite bäst. Daniel, kan man fråga dig vad du dricker ikväll? Ikväll så dricker jag mycket hard seltzer. Och okay. Det är typ det jag har gjort, så jag avslutar med en sån här barndricka. Barndricka? En saft. Kolla, så. Bild är den här jävla. Den där. Är inte min jätteskum? Den är nice. Och så du klämmer åt den som så aliens. Den är nice att bara så här, krama in i personen. Den där dräkten han har fått av där. Oskar. Ja, det var trevligt att träffas. Den känns bra men ändå så här aliens. Ja, det känns väldigt fel men samtidigt. Vem kom på den? Var är du? Ja, jag är uppe i någon. Vi andra lite. Tar du på tempen här nu? Ja, fan. Här har vi en kapten. Hallå. Tjena. Nej, men nu är vi på väg in på festivalen här. Vi ska kolla vad som händer på festivalen. Det är mycket ungdomar som dricker alkoholhaltiga drycker. Är det vad Anton sa till dem, eller? Vet du vad? Det var liksom första gången jag krakade på det på ett halvår. Hallå, tjena. Jag tror fan det. Jag vill gratulera alla studenter. Nej, jag vill gratulera alla studenter! Jag vill gratulera alla studenter! Tryck Rinaldo, glöm inte! Vi befinner oss inne på Summerburst. Här sitter någon. Vem är du? Ola Lustig, Riks FM. Är du det? Nej! Vad? Ola Lustig, Riks FM. Trevligt att se dig. Här känner jag igen. Men han är här. Och vem är du? Du är legend. Jag är Vippardina. Vippardina? Yeah. Vippardina. Vilka är ni då? Ja, jag vet inte, vem? Jag är själv. Vart tog de andra vägen? Tack! Jag var lite orolig för att jag inte kunde ta med min kameran in, men det kunde jag göra. Let's go, bro! We're back on track for the fast rap. Yeah. Vippen var bättre förra året. Det här var inte nice. Det här var inte så nice. Det här var inte nice. Det här var inte nice alls! Okej, lyssna nu. Så ligger till. Alltså, vi är 8 pers. Vi fixade 3 pers till Vippen. Det här var inte så nice. Det här sög. Alltså, varför la vi ner tid på det här? Vi har en massa tid. Okej, vi ska visa er hur den här Vippen är. Det här. Jag vet inte vad det här är. Och där framme är mainstage. Jag vet inte. Världsklass, utmärkt, godkänt, försök igen. Nej, det kom ingenting för mig! Korre, du är godkänt. Nej, det kom ingenting. Godkänt, fan.
53. Alla har sålt sina biljetter på Blocket. Ja, vad fan! Lyssna nu! Vad fan är alla? Det är bra. Det är från Åre. Det är Åre. Det är Fredrik spel i England. Jag glömmer aldrig det. De fick lite dojer. Stadie. Jag önskar att alla hade chansen att hälsa på varandra i en hög promille. Lyssna nu. Så här ligger det till. Han blev utskickad för typ 25 minuter sedan. Men jag smugglar in den här jäveln igen. Ja, men vi sitter inne på Summerburst. Vi har tiden börjat av brödernas. Fortsatt. Stekytan är jävligt schysst, men... Det är nästan en bammestekyta. Bamme är lite bättre, men... Alltså det var gott, vi har lite King Kong just nu. Osten var jävligt bra, det ska du ha. Men... Ja, jag tror det. Men vi är lite King Kong i det skallen right now. Jag tror fan Lasse på Heden är bättre. Vi ska dit ikväll, då ser vi 04. Lasse på Heden. 7 av 10, Samuel V2. 7,2. Jag också. Good morning, man. Good morning, good morning. Hur mår vi? Ja, vi mår bra alltså. Är det så? Det har varit lite klagomål här på morgonen från kamelen här bredvid. Jag mår illa och allt det där. Kom igen, mannen. Ja, men alltså, vad fan? Jag... Det är fucking bursten, mannen. Kom igen. Jag är inte krakad på fan halvår. Skit i fullständigt vad du har att säga. Det är fucking bursten, vi ska upp och hoppa. Solen skiner i GBG. Du är ute och stöka på stan som gäller. Det är jävligt nice väder. Snygga dagar, kingen. Tjena, tjena. Hallå där. Va? Jag vet inte, jag bara kingar. Ja, jag tänkte det. Du då? Ja, vi ska också dit. Ja, vi ses där. Ja, men vi ska snicka in. Ja, men gör det. Dansa för nyhetsmorgon nu, grabbar. Ja, snyggt. Tjena. Hallå där. Det är konung överallt alltså. Det är för jävla trevligt. Nej, men som sagt, solen skiner som fan idag. Bra väder. Det är snack om någon dagsfest idag. På lite olika klubbar, typ Push, Porto Soleil och grejer. Så vi tänker att vi kliver till någon av dagsfesterna, kolla vad som händer där. Och sen därifrån stöker vi vidare. Och jag vet inte vad, jag har ingen aning vad som händer än då. Det blir någon jävla kaos då. Igår var ju bara warm-up liksom. Så boys, fucking flyger vi. Nej. Ta en screenshot här. Det som håller på att hända är ju att det är bröllopsceremoni helt enkelt. Och vi kan se att hon håller på att skrapa ihop lite pengar inför bröllopet som kanske kan vara ganska påkostat. Så att en låt kostar 20 kronor så ja. Ja, så det är bara, jag ska sjunga allt vad jag kan. Ja, det här blir bra, jag sjunger med dig. Så, ja. Kör vi. Älskar ängel var det. Ja, älskar ängel. Vilken av er? Vilken av er? Älskar ängel. Du inte kan älskar dig ängel. Du är sann. Älskar dig ängel. Du är stor och stark och string. Hos dig så är jag du och du är min. Ja, det är bra. Applåder. Och grattis. Tack, grattis. Tack. Lycka till.
Fan vad gud. Vad vill han gör? Jag vet inte, jag måste ta jucka lite. Ja, det där är det. Det blir nog bra så fan. Det är det bästa jag kan ge dig just nu. Tack så mycket. Det är bra, det är bra. Ha en bra kväll. Ha det bra. Hej. Jag var Ghost Rider. Jag är Musse Mering. Vi är på väg till till Day Party. Det är väl det som händer. Solen skiner, det är fint väder. Man är glad, man är king. Anton här, han mådde som en kråka igår. Alltså det var ju helt, det var ju sjukt alltså. Han mådde skitbra. Ja, han mådde skitbra. Jag var tankad på en helt annan nivå. Jag har en seriös fråga. Ja. Vem tror vi kommer du mest packad ikväll? Ingen jävla TikTok-skit! Nej, lägg av med det skiten! Nej, men de är vi fullast ikväll! Håll käften, Adam! Ja, käften. Ja, men det är bara för man vet att betapojken kommer komma och täckas först. Alltså. Ni kanske undrar om man får transportera en öppen dricka. Ja, om man inte dricker. Det är underbart under transport. Vi frågade snouten igår, det är okej. Okay. Så länge vi inte dricker får vi gå med öppna container. Korre. Kan jag få fyra fixing på mig från de här grabbarna? Nu jävlar händer grejer här. Ja, nu händer det grejer här. Vissa, alla ska ta! Han skiter i! Jag kommer inte upp er! Och jag vet vart ni alla bor, okej? Alla ska ta! Alla! Samuel, han har blivit så jävla populär på senaste tiden. Så jag och Adam, vi står här. Om ni har vänt kommer, får vi se vad Samuel gör. Det kom fram en person till mig, hej, kan jag ta en bild? Och jag bara, med mig? Ja, ah, nej, med Samuel. Ja, ah. Så jag fick ta en bild på honom liksom. Samuel, han är väldigt populär här idag. Så han kan inte vara så mycket framför kameran. Det blir bara kaos liksom. Det kommer men vet vad, nu uppskattar vi. Och Samuel uppskattar allihopa som kommer fram till honom. Samma sak med dig, Fredrik. Ja. Nej, vad säger ni här? Kom hit, kameran. Prata lite. Hej, jag heter Robin. Okej, han kommer från Sundsvall. Sundsvall. Du sa Norrland. Nej, det är längst ner i Norrland. Okej, det är längst ner i Norrland. Men det låter som att det kommer från Sverige. Sverige? Ja, det gör du. Ja. Alla andra kallar mig för norsk. Norsk? De sa hej då, Guleböj. Är du norsk? Nej. Nej, jag träffade några norrmän faktiskt häromdagen. Jävligt trevliga, men jag fattar inte skit vad de sa. Nej, men jag förstår dig. Ja, jag förstod inte vad de vi borde sa. Nej. Fredde, däremot. Fredde, det är fucking Rinaldo. Halv norsk alltså. Hur känns det? Oljepengar kan jag. Ja. Ja, det är bra. Det är bra. Nej, jag tar en sån här jävel. Det är bara... Det är min... Den var kall. All right. Gott folk, helt plötsligt så är vi vid Halmstad. Det är typ en och en halv vecka senare. Nej, det är typ två veckor senare. Alltså det här är samma video som Summerburst. Alltså. Skitsamma, vi är i Halmstad och jag känner så här, den här videon har varit jävla grisig och grejer. Det var bara alkohol, det var skrik, det var fest och det var skitkul. Jätteroligt, vi kan knäppa en burk på det liksom. Bara för att skåla liksom, skål. Men, gym är jävligt viktigt också och jag har kört en diet ungefär 30 dagar, lite mer än 30 dagar och det är jävligt många som vill veta mina resultat och se hur de ser ut, vad jag gjort på 30 dagar och jag la upp lite på Instagram, lite på Snapchat, extremt lite så, och jag fattar ju att alla följer inte med där och ser inte det så vi är i Halmstad nu, vi ska gå till ett gym som heter Gladius Gym som är jävligt fett och köra ett pass och så tänker jag att jag ska köra lite chest och ja det är det, jag ska köra lite bröst, det är alltid bröst där på YouTube när jag filmar, det är så jävla kul alltså så ska vi se lite resultat, vad som hänt på 30 dagar så lite spontant här, men det är jag, hej hallå. Och that's! Tjena, Anton heter jag. Det var RS3 alltså. Det var en RS3. Alltså RS3 är en nice bil. Anton vill jättegärna ha en RS3. Det ska bli en julklapp king. Kanske. Jag har varit sjuk.
sex gånger i år hittills. Och jag var sjuk, jag tror jag var under typ 4 månader var jag sjuk 6 gånger. Sen var det en grabb som skrev till mig, bara Sampe, jag är sjuk hela tiden som dig. Sen köpte jag en fiskolja, någon sån skitdyr fiskolja från Norge typ såhär. Så köpte jag den och han bara, efter jag tagit den så har jag aldrig blivit sjuk. Och jag tar den en gång varje morgon. Så jag köpte den och jag tar den nu varje morgon. Och jag har kört det typ en månad. Och helt ärligt, det har funkat. I kombination så tar jag kalcium och magnesium. Ska vi ta en av också. Tar vi sån. Sen, jag har någon sån här mjölksyra bakterietablett. Men jag har hört att det där ska du bara ta innan du typ så här ska resa typ. Anta, vet du om det där? Är det bra? Aldrig talas om det. Pierre sa till mig, ta det här innan du ska åka utomlands en vecka innan. Och då blir du inte sjuk under resan. Så jag bara okej, men jag fortsätter ta den här. För jag vill ju aldrig bli sjuk. Ta en sån. Mm. Är du nere? Tror du det? Allergitabletten. Alltså det ser ut som att jag bara trycker i med alla möjliga jävla pilser utanför gymmet nu. Ska in här och bara göra sjuka grejer liksom. Men det är liksom magnesium och mjölksyratabletten och allergitablett liksom. Jag tror vi känner oss rätt redo. Gladys gym. Halmstad. Let's fucking go. Jävligt fett. Jag tror jag ska vara ärlig och säga att jag tror att vi börjar där nere på undervåningen. Jag har varit där en gång tidigare. Det är så jävla, jag tycker det är så jävla grymt alltså. Riktigt såhär bodybuilding gym. Kom med. Jag tycker det är så jävla nice att det är såhär... Öppet. Det är öppet ljus här från liksom. Jag tror att vi faktiskt kommer börja med någon, en sån här variant idag. Flyga lite. The flies. Aktiga grejer. Nej men det kommer vi börja med. Och sen kommer vi köra lite andra roliga grejer. De har massa roliga bra maskiner här. Så vi börjar med den här. Man brukar oftast börja med typ bänk. Alltså, eller hantel press, flat eller sned, whatever liksom. Men det är skönt att bara fucka ut helt och köra något helt annat. Det är bra, känns bra. Tänker att vi höjer väl vikten och börjar bli riktigt. Nu har det lite warm-up här. Vi kör ingen. Jag brukar alltid köra löpbandet, bara säger det till alla. Jag brukar alltid gå på bandet och bränna 100, ibland 150 kalorier innan mitt pass. Och sen brukar jag köra 100 brända kalorier efter mina pass också, när jag dietar. Men oavsett om ni bulkar där så kör jag alltid lite uppvärmning på bandet för att bli varm, lökig. Men jag säger att det behövs inte då. Jag är en så jävla varm redan. Vi kör en ny övning här. Den här, det är inte många som har den, tycker jag är jävligt bra. Alltså, det är en typ av bänkpress som är bara liksom mer... Jag tror det är som att köra hantlar faktiskt. Fast du kan inte gå lika långt ner. Du är mycket, du är inte lika brett. Den här är bra då, vi kör. Vad slänger man på? Och de jobbar LBS här ser jag. Är det? Nej, 15,9. Vi kör en sån här på varje sida, vi börjar där någonstans. Fuling höll jag på att säga det, men det här är det optimala för att bygga en sjuk jävla pump. Och det är supersätta grejer. Och direkt efter den, ingen vila emellan. Noll vila. Kliver över hit. Fortsätter. Kör med lite lägre vikt. Pumpar ut. Det sista jag har att ge. Alltså tro mig. Pumpen kommer bränna. Bra som fan. Klara de här två övningarna nu. Idag kör vi 3 sets per övning. Vi räknar inte med uppvärmningen, så med uppvärmningen blir 4 sets. Så vi kör 4 där borta, 4 där, dock 3 där bara. Vi började supersätta den efter första set tror jag. Så jag tänker att vi rullar upp nu till övningen och kollar vad de har för roliga grejer där. Jag vet att de har mycket skoj där med. Jag tänker att vi ska köra de klassiska flysen underifrån tror jag. Och vad det kommer låta om det där. Så jag glömde säga det.
lite axlar också för att vinna det här passet. Extremt lite, men bara för att liksom. Jag kör ett set till här av axelpress. Och sen kan man köra lite sådana här flies kallar jag för det, men det heter inte det. Vad är det för typ av musik du spelar här nu? Det är Minecraft-musiken här. Alltså 2012. Det är så jävla sant. Det är så här helt sjukt egentligen. Alla gym som hör det här. Om du äger ett gym eller tänker starta ett gym. Skaffa en sån här maskin. För den här är så jävla bra. Och jag kan lova dig att alla som kommer träna på det gymmet kommer uppskatta att ni har en sån här maskin. För den är så jävla mycket bättre än när du sitter på en sån här maskin och kör så här. Den här är grym. Och därför ska vi köra den nu. För att hylla att de har den här maskinen. Står man så här och bara kör. Gymmat. Då behöver man ett protein. Anton, kanske vill ha en shake också? Ja, gärna. En vanilj till koningen. Ja. Nu kanske ni tror att men här är det bara gula bars. Men jag har faktiskt gjort en mix and match-låda. Men jag vet att Bert vill ha den här gula. Den där är god. Så varsågod. Så alltså, det här, det är ju... Nej, fast jag tycker den här också är jävligt nice. Den här är också jävligt god, jag kommer ta den. Vi tar lite protein. I alla fall, gott folk, det där var min def i år, min diet. Jag gör ju alltid en def varje år nu känns det som. Men det blev bara 30 dagar i år. För jag kände att det behövdes typ inte mer. Och sen hade jag typ inte tid för mer. Så jag tänkte så här bara, ja, vi kör 30 dagar och kollar vad jag kan göra på 30 dagar. Och vad ska vi äta, ärlig? Jag är rätt nöjd. Jag är rätt nöjd med tanke på, så här, jag har gjort massa resor och grejer nu. Så jävla mycket nu hittills i år. Och speciellt under min def. Jag var i Finland med Nocco. Jag var med Fångarna på fortet i Frankrike. Det var far och flyg. Och sen ska man dieta på det samtidigt. Och gymma och få in pass och allt på det. Så det har varit en jävligt stressig månad nu under maj där jag deffade. Men jag tycker ändå jag lyckades göra det rätt okej liksom. Så... Jag är rätt nöjd om man ska vara ärlig. Jag vill inte bli så slimmad som jag var liksom förra året liksom. 2020, det var liksom, alltså det var, nej, det var liksom nästan tävlingsnivå. Det var så här, varför ska jag glida runt så när jag inte ens ska tävla liksom. Så ja, men det vore kul att veta vad ni tycker. Skriv ett gärna en kommentar, jag kommer läsa allting. Så det är väl det. Nu är vi på väg till Båstad faktiskt. Det är någon festival nu, idag och imorgon. Summer On heter den. Så jag och Dads tänkte dra på den och tjoa simma lite. Sen drar vi till Jönköping ikväll eller i natt typ. Och sen är DreamHack hela helgen tills på tisdag. Och då blir det en ny video för det. Och jag vill bara säga det. Det är många som frågar mig. Har du träningsschema, kostschema, bulkschema? Någonting man kan följa. Så som du tränar och så som du käkar och allt på det. Och svaret är ja. Jag har en hemsida som heter v2fitness.se. In där, kika. Jag har två olika typer av träningsschema. Så jag har ett push pull legs och ett typ av bro-split-program. Och sen har jag lite en dietplan för dig som vill dra en def och en bulkbok för dig som vill bulka helt enkelt. Och det är rea. Rea nu på alla e-böcker. Så det är då elektroniska, alltså böcker online liksom. Så du köper den och får den direkt och har den på mejlen. Köp en gång och då har den för alltid. Och som sagt, det är rea nu på böckerna i några veckor framöver. Så in på vetofitness.se om du är sugen. Och när du köper den så blir du också även inbjuden till ett privat Facebook-forum. Där vi snackar lite kosttillskott och träning och lite tips och tricks om övningar och sådär. Så det kan vara nice. Och det kommer även vara lite feta tävlingar på lite gymkörkläder, lite kosttillskott och kanske någon nockoflak och lite grejer nu i Facebook-gruppen nu om någon vecka. Så se till att gå med i gruppen om du köper någon e-bok helt enkelt. Så med det sagt, gott folk, tack så mycket till alla som har kollat. Det var en jävligt rörig video från Göteborg, Summerburst och krök och allt möjligt till att gymma och bara... Jag vet inte, men så här, folk gillar de här latchiga lakvloggarna. Jag får alltid något DM varje gång på eller varje dag på Instagram. Jag bara, Sampo, jag älskar de där jävla lakvideorna. Jag bara gör lakiga grejer. Det är så här, fortsätt med det liksom. Och det är så jävla kul, för det, jag tycker också det är roligt. Så gott folk, tack så fan för att ni har kollat. Må bäst, vi hörs och vi ses.